I denna film får du veta hur du söker vetenskapliga artiklar i Social Services Abstracts. Du hittar Social Services Abstracts i databaslistan på UB:s webbplats eller i ämnesguiden för socialt arbete eller behandlingspedagogik. Social Services Abstracts är en databas med referenser, framförallt till artiklar i internationella tidskrifter inom socialt arbete. Genom en koppling mellan databasen och Linnéuniversitetets server kan du få fram artiklarna från de tidskrifter som finns i fulltext på universitetsbiblioteket. Du måste använda engelska sökord, men den forskning som rapporteras kan vara från Sverige och alla andra länder. Forskare publicerar sig på engelska för att nå ut till andra forskare inom samma ämnesområde. För att göra det enklare att förstå principerna för sökning har jag valt ut en frågeställning. Hur arbetar socialsekreterare med barn som drabbats av våld i hemmet? Börja med att skriva ner din frågeställning eller ditt uppsatsämne. Välj ut de viktigaste orden i frågeställningen. I det här fallet socialsekreterare, barn och våld i hemmet. Du ska nu leta efter ämnesord på engelska som motsvarar eller ligger nära de utvalda begreppen från frågeställningen. Alla referenser till artiklar i Social Services Abstracts har ämnesord som man hittar i Thesaurus. Thesaurus hittar man i det avancerade sökformuläret. En thesaurus är en hierarkiskt ordnad ämnesordslista. Fördelen med att söka på ämnesord är att de artiklar du hittar verkligen har fokus på ditt ämne, till exempel våld i hemmet. Jag söker på social work. I den gula mappen hittar man fler närliggande ämnesord. Jag bokar för social work, social services och social workers och klickar på add to search. Nu hoppar ämnesorden in i sökformuläret och kombineras i sökningen med or. Det innebär att bara ett av begreppen behöver vara med i varje artikel. Jag gör på samma sätt med family violence och children. Här väljer jag family violence, partner abuse och spouse abuse. Och slutligen children. Det ämnesord som valts ut från thesaurus motsvarar eller ligger nära de ord som hämtats från frågeställningen. Ibland kan det vara svårt att hitta ämnesord som motsvarar de ord man själv tänker på. Då får man ha lite fantasi och försöka hitta mer generella begrepp. Nu bockar jag i rutan peer reviewed för att få fram vetenskapliga artiklar och klicka på search. Sökresultatet är 25 träffar. Jag avgränsar sökningen till publiceringsår 2003 och framåt. Nu är det 18 artiklar kvar. Här är en studie av socialarbetares syn på brottsoffer, bland annat barn. Artikeln är skriven av svenska forskare om svenska förhållanden. Du får information om författare, tidskrift, ämnesord och en sammanfattning av artikeln. För att se om artikeln finns i fulltext klickar du på den gula rutan med Linnéuniversitetets logga. Då kommer du till Linnéuniversitetets server. Det går att komma åt fulltexten
Om länken Läs hela fulltext finns med. Klicka vidare och leta efter PDF-filen. Du kan nu skriva ut eller spara artikeln på din dator. Tänk på att det kanske inte finns några artiklar som täcker in alla aspekter av det ämne du valt. Välj då ut artiklar som innehåller någon del av ämnet. I det här exemplet skulle det kunna vara en artikel som enbart handlar om socialt arbete med våldsutsatta kvinnor. Det är ditt sammanlagda urval av tidigare forskning som speglar ditt ämne.